Karlskoga vägrar surdeg, mitt på Södermalm. Etning för alla, bredvid smör, strunta i hur andra gör. Mitt på Södermalm, ja, mitt på Södermalm. Våga vägra latte, mitt på Södermalm. Ta en fika med en bulle, just precis som mormor skulle. Mitt på Södermalm, ja, mitt på Södermalm. Våga vägra trender, mitt på Södermalm. Bär din gamla fjolårsjacka, ingen vågar på dig hacka. Du har åldern på din sida, låt de hippa unga lida. Mitt på Södermalm, ja, mitt på Södermalm.